Fast jag har nog lite svårt att se några homosexuella tendenser i Runebergs diktning. Ja du, det har inte jag. Alltså verk, det är den här vidriga, jag törs knappt säga att rida runka, vart ska ballen sjunka? Det heter också. Blanka, hästen hette Blanka, det är så den går. Jajamän, till och med hästar kan jag se på, va? Helt otroligt. Och så den här Ballarbusius. Va? Bullarbasius. Nej, ballar. Ballarbusius. Man busar med... Långa, tjocka och smala, renrakade och håriga karar. Och utan hår och med stora afrofrisyrer. Och allt möjligt. Och här kan du gå in och ta en kaffe och en pulla. Det står på skylten här. Kaffe och pulla står det. Kan pulla dig själv med att dricka kaffe. Det är helt otroligt. Och nu är oljekrisen dessutom. Det har åt mycket olja för att producera de där gummiträden de har på där utom. Här kan man köpa en kaffe och så en pulla. Så man kan sitta och dricka kaffe och pulla sig själv i ett hörn där inne. Till lite musik av Demos Rossos. Och bli lite hard i handen och så vidare. Jag har inte gjort det själv, men de säger att det ska vara väldigt trevligt. Men jag tycker det låter vidigt, ja. Och blanda ihop sex och konsumtion av koffein på det viset. Koffein är ju en drog det. Och pullan är också, man blir hår i händerna, man växer hår i händerna på den när håller på att pulla det själva där viset. Är det någonting du har prövat? Jajamän, nej det har jag inte provat, men jag har hört, jag har läst och sett det. Och det går rykten om vad som händer där inne. Hur de häller såser på varandra och gnider varandra inne med konfetti och med massa kallskurut livsmedel håller på. Korvar och annat, skinkor och stora grejer. Men det har du läst om alltså? Ja, jag har läst om, jag har hört, jag har sett, jag har själv gjort det. Jag har läst det, jag har sett rapporter, polisrapporter. Olika razzier, de kom in här och filmade om alltihopa. Så vi fick springa ut allihopa, det var ont om tid, så vi fick klä på sig. Så de fick klä på sig och springa därifrån. Så var det. Usch, man tror inte det är sant om man hör det där. Men så är det, då går det till där inne. Det står det namn dessutom, det är gott. Ja, namn, just det. Kaffe och pulla, det är namn, det säger de. Vi tar bara kaffe och pulla, namn. Vi kör det så. Okej. Okay. Titta här, kolla på det här då. Titta, här kan du se. Här kan man köpa kaffe och pulla. Man kan gå in och köpa och dricka kaffe och pulla sig själv. Och det är namn. Namnan är. Det är rekommenderat. Så är de fjollorna. Kaffe, pulla, namn.